Tonte. Jag, Christian Perez heter jag och har kommit i kontakt med er förra året faktiskt med Peter och damen här. Och ni behöver lite extra personal och var ju ute och serverade också. Piros, min kollega, som är en av mina högra hand som bokar in alla personal och alla bokningar, så har jag jobbat hos er. Men idag kommer vi att blanda lite drinkar. Vi kommer att gå en liten kick-off som ni har, som ni själva kommer blanda. Jag är inte här för att säga att jag är bättre än er, absolut inte. Vi är kollegor och vi lär ifrån varandra. Jag har en viss kunskap, ni har en viss kunskap och det här kommer vi få ihop tillsammans. Vi kommer att kanske jobba med lite utbildningsmässigt, men samtidigt ska det vara roligt. För alla drinkarna får hoppas att ni inte kör bil idag. Så väldigt enkelt, vi kommer att jobba med en spännande gin tonic meny. Gin och tonic, vad är gin och tonic egentligen? Så enkelt är det, gin och tonic. Men gin har blivit en explosion i flera år och det kommer till Sverige väldigt, väldigt stark. 2011 startade jag Seatget festival utanför Barcelona med en svensk kille idag. Det blir jättebra och vi kör varje år för att det var så stort ginrevolutionen i södra Europa. I detta fall, i du åker ner till Barcelona så finns bara så du dricker ju 100-120 olika recept och olika gin och tonics. I den nivå är vi inte hemma i Sverige än, men det kommer mer, mer och mer. Jag jobbar ju som konsult så jag pendlar över hela landet med utbildningar då. Och jag ser i Stockholm, Göteborg bland annat och liksom Malmö också. De är så himla stora på gin och tonics. Och det blandas, tyvärr måste jag säga, men man kan inte gå igenom trendigt. För mig är gin och tonic en highball classic long drink, så enkel är det. Och jag skriver väldigt mycket, bloggar och så vidare, så skriver väldigt mycket att jag är emot detta. Men tyvärr, man kan inte gå emot trenden heller, så länge vi gör rätt. Så idag kommer vi gå igenom några spännande gin och tonic som ni själva kommer blanda. Sen vi kommer gå igenom en väldigt klassisk grej, en whisky sour. Alla har druckit whisky sour. Men vem gör en äkta whisky sour och vad innebär en whisky sour? Vad innebär en sour överhuvudtaget? Det är det många som vi har fel. Och ja, vi skapar en riktigt god whisky sour så kommer alltid kunna sälja. Då kan vi liksom leka med lite smaker. Vi kommer också leka lite med lite klassiska som en margarita. Alla vet vad margarita är, absolut. Men kanske litchi margarita, en hallon margarita, lite spännande, tar vi bort saltet. Vad jag jobbar i hela landet är att kunna jobba med det klassiska och inte den påhittande drink som